Han har fast ändå, vi släpper iväg och är Larsson som gör en bra start tillsammans med Nilsson. Nilsson kommer upp på insidan. Jens Nilsson upp till ledningen med Silvia Volvo-skåpet. Attackeras lite där bakifrån men kommer att hålla i ledningen på en lucka upp för backen. Och det är väl så att Åke Blom då som kommer långs på andra platsen. Nilsson får ett par meters lucka där uppe på den övre delen av banan. Kan vara nog så viktigt där. Blom är att jagade bakom med de andra platsen just nu. Nilsson, MK Team Beston, då pratar vi Arvika. Vi får kunna hålla i det här. Ja, men du, avståndet tas efter sin kryss här under andra varvet. Jag undrar om inte Alexandersson kommer kunna få ett läge här under det sista varvet. Nilsson rappakerar Alexandersson, kommer och försöker rappakera på ytterdelen och sparka om till mot andra platsen igen. Kampen om första platsen är stenhård här nu under det sista varvet. Luckan bakom, ja den är gigantisk. Alexandersson kommer att välja helt fritt vilka spår han kan ta. Behöver inte bekymra sig om backspegeln över Italien. Vad händer uppe mot velodromen där borta? Fortfarande Nilsson som har hållit i ledningen. Alexandersson försöker komma upp på insidan där borta. Nilsson håller i. Ner för backen då kommer en... ett försök ner för backen in mot vänsterkurvan här nu. Mycket möjligt. Försöker gå långt ut Alexandersson. Och här kommer attacken på insidan ner mot målböjen. Nilsson håller väl i insidan. Jajamän, det gör han. Alexandersson försöker vända och komma på insidan där borta. Det är Jens Nilsson här som vinner hitet. För Alexandersson i mål på andra platsen. Störning i målböjen, vilket gör att vi in på som tredje bit får startnummer 46. Åke Blomfalter, startnummer 50. Roger Larsson på fjärde platsen och på ensamplatsen.